Vi säger god kväll från Sevilla, den sista sjätte tävlingsdagen i detta Europamästerskap i simning. Fem svenska medaljer så här långt, två finalchanser idag, Therese Salshammar på 50 frisim och Johanna Sjöberg på 200 meter fjärilsim. Vi börjar med sprintdistansen, Salshammar och 50 meter alltså. Näst sista försökshitet på 50 meter frisim. Vi har en ryska, Mesheryakova, på bana 4. Vi har Therese Salshammar längst upp i bild, bana 8. Vi har en alldeles utmärkt ledartid, 25.61. Ossigus i föregående hit, Salshammar 26.70, hennes personbästa. Hon måste överträffa det och simma betydligt snabbare för att ta sig till en final. Mesheryakova drar upp tempo, tar en klar ledning. Salshammar är väl tvåa eller möjligtvis trea. Det krävs en tid ner mot 26.02 för att ta sig till finalen, min gissning. Mesheryakova i mål, där Salshammar är tvåa på 25.95. Det var starkt. Det var mycket starkt. Hon är den andra svenska simmerskan i historien som är under 26 sekunder på distansen. Och hon gör 25.95. Det kan definitivt räcka till final. Det var glädjande och överraskande. Segertiden på Mesheryakova, för övrigt nytt mästerskapsrekord, 25.31. Therese Salshammar alltså i final på 50 meter frisim. Hennes tid 25.95, personbästa med 75 hundradelar av en sekund. Men innan vi ser finalen ska vi väl tänka tillbaka lite grann på hur det såg ut för två år sedan. För då var ju Linda Olofsson i final på 50 meter frisim. Och sedan, ja, sen vet ni vad som hände. Det är på alla sätt oändligt långt mellan Sevilla och badhuset i Södertälje. Ändå är den regerande Europamästarinna vi ser som tar några av sina första simtag på över ett halvår. Nu har man ju deppdagar. Jag hade väl en 3-4 dagar då man bara låg och grina. Men sen så hade jag en lista som jag gjorde. 5 positiva saker varje dag som hände. Och det kunde vara att jag kunde gå runt köket 2 varv eller att, med kryckor då. Eller att det ringde någon kompis som man tyckte var kul och såna här små saker. Men det var ändå positivt. Då skrev jag upp det, så då såg jag bara de positiva sakerna som hände hela tiden. Och det hjälpte mig jättemycket. Så här såg det ut när vi mötte Linda Olofsson i april i år. Efter en tid i rullstol hade hon just börjat gå själv utan kryckor igen. Det var under Lucia-helgen i fjol som hon drabbades av en allvarlig form av akut ledgångsreumatism. Nu börjar sjukdomen åter släppa greppet om hennes kropp. Så alla de guldmedaljer som man har hemma har inte hjälpt speciellt mycket när man låg där. Men samtidigt så... ja, man vet att jag fixar det här. Hur känns det att sitta hemma och följa igen på tv då? Tråkigt. Fast det är kul att det går för bra för dem. Det är jätteroligt. Men man vill ju vara på plats själv. Saknar du tävlingarna och uppståndelsen kring olika evenemang? Och... det är väl det man saknar. Träningen tror jag inte man saknar så där fruktansvärt mycket. Gå upp 4:15 på morgnarna. Utan det är ju tävling och det är att träffa alla och mycket runt omkring som man saknar. Fast man vet vad som krävs för att komma dit. Helt otränad känner hon sig nu för att leta rytmen i simningen. Comebacken planerar hon i sin gamla klubb i Sundsvall. Och det är den här finalen från EM i Wien hon tänker på när hon hoppas på fler internationella stortävlingar. Linda i den gula badmössan på bana 3. Linda bestämmer sig för en enda andning i dessa 50 meter. Den kommer någonstans efter 30-33 meter. Vi har 25 meter här. Det är små differenser. Det kommer att skilja centimeter i mål. Lindas andning, den enda, kommer där. Hon har ett bra läge. Hon är i spets. Nu handlar det om målgången. Den måste vara perfekt. Då kan hon faktiskt vinna. Ja, 25-76. Linda Olofsson, Europamästarinna. Hon slår Van Amsik. Och hon gör det med 400-dels sekund. Hur ser du på EM nu då? Det är 50 meter fritt idag. Ja, det är spännande. Man skulle ha varit där. Det känns så? Ja. Men samtidigt, nu, det här har tagit upp så mycket av min tid så man kan inte tänka så heller. Utan nu är det som det är och
Det kommer fler i EM. Men du är fortfarande regerande mästarinna i några minuter till i alla fall. Yes. Jag får väl leva på det. Finalisterna på 50 meter frisim, alltså Postma Holland på bana 1. Vi har tyskorna Åse Guss och Völker på bana 3 och 4. Vi har Mesjerjakova i Ryssland på bana 5. Vi har Alshammar på bana 6. Och det är klart för start. Alshammar kommer att andas en gång eller två. Och kostade på sig en andning två andningar i försöken. Lite orolig start, lite dålig start på Therese faktiskt, som tappade direkt på Mesjerjakova, ryskan, på bana 5. Völker på bana 4 är ju favorit. Alshammar, ja, 3, 4 eller 5 just nu när det är 20 meter kvar att simma. Mesjerjakova utmanar Völker. Det är lite överraskande, det kan bli rysk seger. Mesjerjakova före Völker, Alshammar är 3 eller 4. Kan hon ta bronset? Mesjerjakova vinner och Alshammar är 3. 25-78. Det var starkt. Det var ruskigt starkt. Trots den dåliga starten simmar Alshammar in och tar bronsmedaljen. Mesjerjakova vinner på 25-31, samma tid som i försöken. Völker är tvåa på 25-43 och Alshammar klarar bronsmedaljen 25-78. Hon är 600 delar snabbare än Åse Guss. Och vi har 5 stycken i loppet under 26 sekunder. Alshammars tid 25-78 är bara 1500 delar sämre än det svenska rekordet. Det rekordet som Linda alltså har. Överraskande svensk bronsmedalj. Mycket glädjande. Dags för försök på damernas 200 meter fjärilsim. Johanna Sjöberg, bronsmedaljör på 100 meter i förrgår, är ute efter en finalplats. Hon stöter på den regerande Europamästarinnan på 100 meter, Mette Jakobsen, danskan, som ni ser på bana 4. Johanna är på bana 2. 200 meter fjärilsim, en svårsimmad distans. Jo, men jag vet inte riktigt. Det är lite så att jag har inte lika mycket erfarenhet på 200 fjäril som på 100. Så att jag vet inte själv riktigt hur fort det kan gå. Är det en svårare distans att simma än 100? Ja, det är faktiskt det. För att det, går man ut för hårt vid 100, då kan man ju dö alltså, rejält innan man har kommit liksom, i mål. Så att man kan liksom tappa totalt flyt. Sådär. Men ja, man får ju vara ganska taktisk och försöka inte rusa ut och ändå liksom inte komma i för långsamt tempo, så det är väldigt svår distans. Måste du simma ner mot det svenska rekordet för att ta dig till final? Ja, det måste jag göra. Det kan jag tänka mig, för det är 2.14 och jag ska kunna göra det, tycker jag. Öppningsfart vid 100, vad är lämpligt? Jag har funderat på ungefär 1.04, 1.05 någonting åt det hållet. Är den tredje bassänglängden den kritiska? Ja, det gäller ju där att liksom, inte tappa tempo efter 100 meter. För det kan ju lätt vara så att liksom, man tänker att jag har 100 kvar nu. Och då vill man gärna spara på sig lite grann. Men man blir ändå liksom, trött hur man än gör. Så det gäller liksom att simma fortare. Det är en distans som gör ont det här? Absolut. Var i kroppen? Precis överallt. Johanna startklar. Bana 2. Två danskor alltså i heatet, Mette Jakobsen på bana 4 och på bana 5 Sofia Skog. Både Mette och Sofia tog medalj, silver respektive brons på den här distansen på senaste Europamästerskapet. Då vann Michelle Smith, irländskan. Hon simmade föregående heat 2.12.86 och det är mycket bra tider inför detta det sista försöksheatet. Så Johanna måste sannoliken ner på ett svenskt rekord för att ta sig till final. Lite sen ingång i vändningen vid 50 meter för Johannas del. Hon är där på 30.45. Då öppnar hon ungefär en halv sekund långsammare än Michelle Smith. De Bruyne, som hon numera heter, gift med en holländare, gjorde i det föregående heatet. Johanna vid 100 meter 1.04.61. Det går lite väl långsamt. Lite väl långsamt. Hon är lite farligt ute. Även om hon ökar takten lite grann nu på den tredje bassänglängden. Femte tid hittills är 2.13.51. Det är Katrin Jäke. Johanna måste alltså bli trea helst i heatet. Hon får inte vara sämre än 2.13.51.
Hon är fyra nu när det är en bassänglängd kvar. Lite seg vändning där också på Johanna som hade 1.39.78. Då är jag rädd för att vi får en tid på Johanna som inte räcker till final. Nu kommer Urunjuk på bana 6. Upp i ledningen före Sofia Sko. Mette Jakobsen är trea, Johanna är fyra. Men avståndet till danskorna är för stort. Det är över 2 meter. Urunjuk är på väg mot hitseger. Johanna är nog på väg att bli utslagen. Det ser tungt ut. Mycket tungt. Svenska rekordet är 2.14.38. Michaela Laurén. Och jag är rädd för att hon missar det och att hon missar en finalplats. Hon tappar fjärdeplatsen. Hon blir bara femma. Och då kommer Johanna att bli utslagen på 2.17.08. Vi kommer in i A-finalen på 200 meter fjärilsim. Den final där vi saknar Johanna Sjöberg. Johanna var 3 sekunder från en finalplats. Och i ledningen upp mot den sista vändningen är irländskan Michelle Smith de Bruyne. Hon har dragit upp tempot men utmanas lite överraskande av spanjorskan på bana 6. Maria Belaez. 50 meter kvar, 1.35.68. Det är en mycket hög fart. Bara sekunden drygt över det gällande Europarekordet. Och nu kommer spanjorskan på bana 6, Maria Pelaez. Hon är uppe jämsides med Michelle de Bruyne. Mette Jakobsen, danskan, längst ner i bild, kan ta bronset. Michelle Smith de Bruyne eller spanjorskan Maria Pelaez. Det kommer att bli spansk rekord. Ska det bli ett spansk guld också? Michelle de Smith tröttnar. Maria Pelaez kommer att vinna. Vi får ett överraskande spanskt guld och en segertid på 2.10.25. 2.10.25 spanskt guld. Det var överraskande. Mette Jakobsen tar bronset på 2.11.97. Men Spanien firar ännu ett guld. Det andra, López Subero, vann ju igår på 100 meter ryggsim. Spansk glädje. Vi ska se om Johanna förmår att ha chans till revansch i B-finalen. Vi kommer in när hon jagar det svenska rekordet och det är lite mer än en bassänglängd kvar. Johanna simning ser lite bättre ut än i försökspasset. Men hon bör vara nere på 1.38 eller under 1.38 här om det ska bli svensk rekord. 1.38.92. 1.38.92. Hon simmar snabbare än i försöken, men jag tror inte att det kan räcka till att slå det svenska rekordet. Ja, hon tar in på danskan. Sofia Sko alltjämt i ledningen. Det är 30 meter kvar. En 2 meters ledning till Johanna. Svenska rekordet är 2.14.38 alltså. Men Johanna förmår nog inte att attackera det. Kan bli tvåa i B-finalen. Och nu kommer engelskan Pedder på bana 4. Dansseger är på gång. Sofia Sko. Johanna tröttnar på slutet. Blir nog bara trea. Och tiden för Johanna, danskan i mål, 2.13.48, Johanna 2.14.56. 2.14.56, en klar förbättring jämfört med i försökstävlingen. Hon är trea i B-finalen, men hon missar det svenska rekordet med 22 hundradelar av en sekund. Bra tredje och bra fjärde längd. Bra revansch för Johanna. Men det här är den stora svenska överraskningen den sista tävlingsdagen på detta EM. Therese Alshammar, bronsmedaljör på 50 meter frisim med tiden 25.78. Alshammar är en stor överraskning, 20 år på tisdag. Mellan VM i april i Göteborg och SM i mitten av juli i Norrköping så simmar hon bara 15 simpass. Hon ville inte simma EM, hon blev övertalad den sista SM-dagen i Norrköping och i eftermiddags kom belöningen, den här bronsmedaljen på 50 meter frisim. Svenska EM-insatsen är en succé. 8 svenska rekord och 6 medaljer. Frylandes guld, 3 silver och så 2 bronsmedaljer. Therese på 50 frisim då inräknad. Fint svenskt EM utan tvekan. Det är VM i Perth redan i januari månad.